tänkte jag göra en video som många av er har undrat. Och det är om jag kan berätta vad jag har för telefon och vad jag har för appar och allt sånt här. Så jag tänker att vi gör en sån video. Och vi börjar då med att jag har en iPhone X. Jag har gjort mitt eget skal här. Alltså jag har tagit ett genomskinligt skal. Och sen har jag tagit vitt papper och så har jag målat. Och suttit in det bara. Men vi öppnar telefonen och ser vad jag har i min telefon. Och jag har då så att jag bara behöver titta på min telefon. Så låser den upp sig. Nu har vi kommit in i min mobil. Och ja, här har vi då första sidan. Och det är ju bara de här vanliga sakerna som, ja, när man ringer eller skickar sms och ja, så här. Så där är inte så mycket roligt. Men vi tittar istället liksom nere i, alltså där nere där man kan välja snabbt. Och då har jag då bilder och kameran. Sen har jag internet. Men sen har jag en annan sak som jag kanske inte tror att många känner igen. Där det står den här, där det står 20. Och vi går in här. Och då är detta... Oj. Ja, men då är detta en timstock heter det. Och den hjälper mig jättemycket för att jag ska veta, ja, med tider och sånt. Och här är då lite olika. Och ja, vi säger nu att jag ska snart gå och lägga mig. Jag har ju de här timstockarna i verkligheten också. Ja, någonstans. Jag når dem inte nu. Men jag har ju dem, alltså inte i mobilen. Utan, ja. Men det är rätt bra att ha i mobilen med. För att, ja, när jag är iväg och sånt här. Men då klickar man på en. Och så ser ni att nu lyser det lite prickar. Då vet jag att när de här prickarna är ute, då piper detta. Och då vet jag, ja, nu har det gått så här lång tid. Sen kan man klicka på då 5 och 20 och då stänger den av sig. Men det är det jag har där. Men vi går till nästa sida. Här har jag då, ja, vad ska man kalla det, liksom lite så här som man kan se film och lyssna och sånt här. Det första är ju alltså Poddy-appen eller det här. Och den använder jag rätt mycket. Jag brukar... lyssna på Keyyo och Hampus, den frågar åt en kompis podden. Sen har jag ju Spotify och ja, där inne gör jag rätt mycket också. Sen har jag en app som heter Legmus. Och jag är inte inloggad på mobilen nu tror jag. Nej. Men den fick jag på jobbet och från bibblan för att det är liksom att man kan låna böcker på bibblan fast i appen och så läser appen då böckerna. Så jag har typ lånat jättemycket Lasse-Maja, så läser liksom appen de böckerna och så kan man låna Sigge och så här. Så ja, sen har jag då YouTube och ja, där gör jag också rätt mycket. Jag har Netflix, det är jag också mycket på. Barnkanalen, det är ju det här, ja. Man kan gå in och kolla typ lite så här på Barnkanalen, filmer och sånt. Det brukar jag också använda mycket. Sen Ultra, den andra, det är Barnkanalen fast i Danmark. Och Barnkanalen i Danmark har 2 kanaler. Den har Ramachang och Ultra. Ramachang är för ja, lite, alltså typ lite småbarn eller... av vad man ska säga. Men det är ändå bra serie på den. Och sen Ultra är för lite stor. Som i Sverige har vi ju Barnkanalen. Så först visas det ju typ för lite småbarn. Eller typ inte småbarn. Eller jo, jag vet inte. Och sen typ för stora. Så ni vet Klassen. Jag älskar den. Nu kommer ju säsong 2 här i Sverige. Men i Danmark. Så är de redan på säsong 5. Jag har sett alla där. För vi kan gå in på Ultra kan jag visa. Men det som jag tycker är lite konstigt är att de har ju tagit serien eller så här från Danmark. Men de har ändå gjort om den. Eller de har ju tagit svenska
som spelar och så här. De har inte bara översatt ditt. Det tycker jag är bra. Men sen det jag tycker är konstigt är att de tog inte med alla scener. Och sen bytade de. Ja, de ändrade lite på scenerna. Och så här. Så jag hänger det inte riktigt med. Men här är klassen. Så jag är lite så här nu när säsong 2 kommer. Bara undra hur den kommer vara här i Sverige. Och så liksom. Ja, de tar inte med allt. Men i säsong 1 i Danmark är det 71 avsnitt. Och sen så har de säsong 2. Säsong 3. Säsong 4. Och säsong 5. Och sen, detta vet jag inte vad detta är. Ja, det är typ när de... Jag har inte kommit hit än. Jag är fortfarande på säsong 5. Så, ja. Men, så Ultra är liksom ja, lite större här. Och sen Ramachang då. Om den vill komma igång. Så, och, jag vet inte, har ni sett Rama... Jag vet inte vad de heter i Sverige, Ramachetterna eller någonting. Men den är också typ från Danmark. Jag ska visa här. Vi går in på appen. Det här känns som väldigt lång tid eftersom jag visar allting nu, men ja. Ja, den vill inte. Nej, vi skiter i det. Och sen har jag då Nickelodeon. För att där har de också med lite filmer och sånt här. Men vi går till nästa sida. Här har jag då mina sociala medier, typ. Så här borde ju egentligen YouTube vara, men YouTube är på andra bara för det är film. Men jag har Instagram, jag har Snapchat, jag har TikTok, Musical.ly, vad det man ska säga. Sen har jag det här fotopärla. Jag vet inte, om ni följer mig på Insta så har ni sett att jag har typ pärlat med pärlplattor så det blir typ som kort. Och då använder jag den appen. Sen videos då och pokervideo, de andra två. Det använder jag mycket när jag gör mina TikTok-videos och redigerar dem. iMovie använder jag också. Sen den här andra, det är när jag borstar tänderna typ. Så ja, får hålla koll lite när man borstar tänderna så att man borstar varje dag. Jag glömmer ibland, men ja. Och sen Gimmi, det är ju den här, ja, man kan tjäna pengar och så här. Och den använder jag mycket när jag är hemma hos min mamma. För att när vi hjälper till hemma på gården, typ om man ska kliva bränne eller typ göra någonting, kära stänget. Det gjorde jag ju i somras. Ja, massa sånt här. Så får jag pengar hemma för att göra vissa saker. Så då använder jag den appen och just nu sparar jag till en GoPro-kamera. Sen nästa sida, det är bara lite olika spel och det är mest till mina syskonbarn för de älskar det. Så detta använder jag typ de när de var bebisar, Klara typ använder det nu. Och då så, ja, låter grisen och så här. Så, ja, det är bara lite sådana spel. Och sen nästa sida, då har jag först den här Mitterno. Och det är mitt internet, så jag ser hur mycket internet jag har använt och hur mycket jag har kvar och sånt här. Sen har jag larmet hem till papporna för att kunna larma av när jag ska dit och ja, massa sånt här. Sen har jag, så jag vet hur mycket pengar jag har. Just nu har jag så mycket pengar. Och det är för, egentligen man kan ju typ logga in här och sånt. Men jag kan inte det för att jag får inte. Utan jag har bara den appen för att när jag är här på villan och vi ska åka iväg och handla. Så istället för att ringa pappa hela tiden. Pappa, hur mycket pengar har jag nu på kortet? Så går jag bara in på appen och ser det. Sen har jag Swish för att när jag behöver göra det. Sen har jag någon annan. Jag tror den hör till Swish eller någonting så här. Och sen har jag Pinchos, för vi är ibland där och äter. Så det är
de här apparna jag har i min telefon. Och min telefon. Ja, den här. Så, jag hoppas att ni tyckte om denna videon. Har ni någon rolig app som ni tycker är rolig, så kommentera den. Så kan vi göra en sån här, jag testar nya appar. Eller typ så här. Som jag aldrig använder. Och se om de är roliga och se vad jag tycker om dem. Så kommentera det. Men jag hoppas att ni tyckte att det var en rolig video. Glöm inte, gilla denna videon. Kommentera nu om det är någonting. Dela och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då!